Ja men hej och varmt välkomna ska ni vara tillbaka till O-ringen TV till ett nytt roligt avsnitt. Idag så ska jag visa er mitt värsta O-ringen-lopp någonsin. Kanske. Jag är inte 100% säker på det. Jag har ett som också var riktigt dåligt men det här var... Ja, det var ingen höjdare. Jag orienterade inte bra på det här. Och vi är just nu då i Övik för 3 år sedan, eller vad blir det? 2018 alltså. Och det här var på etapp 3 medeldistansen. Och jag hade gjort 2 stycken hyfsat bra dagar. Orienteringsmässigt hade det gått bra. Kanske lite långsamt löpmässigt. Det var ganska varmt dag 2 i alla fall. Det kommer jag ihåg var tuff. Men jag var i alla fall taggad. Jag var extremt taggad på att köra medeldistans. Lite intensiv kartläsning och sånt som jag brukar tycka om. Och det var väl väldigt detaljrikt här också. Men det var samtidigt också ganska diffust på sina ställen. Så att det var rätt så lurigt. Men det var fantastiskt terräng i alla fall, det får man ju säga. Men jag gick i alla fall ut med inställningen att jag skulle springa fort. Sällan bra. Det brukar ju sällan vara ett vinnande koncept. Man måste ju orientera liksom. Det måste vara det som är huvudfokus. Och det här händer mig lite titt som tätt. Jag blir lite övermodig. Jag tror liksom lite mer om mig själv än vad kanske egentligen finns där. Så det är något som jag ständigt försöker jobba på. Men om jag ska ta er igenom det här loppet nu då, så började jag med en ganska så bra första sträcka. Jag gick ut, höll kompassriktningen väldigt noggrant och bra. Och det gick utmärkt strålande. Jag tänkte att jag skulle få den här lilla åsen som går ut här med de här lilla små stenarna. Och sen så har de här två stenarna som sista säkra då. Och sen så in. Och det gick väldigt bra hela vägen. Jag hade kontroll över läget. Och det var väl egentligen liksom fram här in mot kontrollen. Så det var lite lurigt. Det var liksom inte så distinkt. Och den var ganska så nedtryckt där i sänkan. Men jag lyckades ändå få till den ganska bra där då. Så man får ju säga att det ändå var en bra kontrolltagning och jag blev väl liksom inspirerad av det också. Kanske lite för inspirerad. För sen så när jag gick ut här så lyckades jag dra snett. Jag tror kanske möjligtvis att det var så att de här sänkorna, de pekar lite till vänster här. Så jag tror att jag liksom gled med i den riktningen och hamnade liksom lite för långt vänster. Och fortsatte väl trycka på uppför här. Och jag ville ju hålla högt tempo hela vägen liksom. Det var väl lite det jag körde på där. Och ja, efter ett tag här i uppförsbacken så kände jag så här: okej, men det är någonting som jag får inte ihop där. Det finns liksom inga detaljer. Och vid det här laget så borde jag vara framme vid kontrollen. Och jag tror att jag läste in med någon, så jag tror jag lyckades se den här branten, större branten här då, en bit bort, och då kunde jag väl liksom börja gå neråt igen, och så tror jag sprang för långt ner igen och sen fick jag gå upp igen. Det är alltid det där lite lurigt när man springer i sluttning sådär, och det är väl inte heller min starka sida sluttning, det är ganska platt här i Uppsala om man säger så. Men jag hade väl 3.06 på den här sträckan jämfört med 2.29 på den förra, så det är ju inte en godkänd tid får man ju säga, utan det är ju ingen höjdare. Sen ut till 3:an då skärpte jag till mig. Det är ju viktigt att när man har bommat, då måste man ju fokusera på orienteringen och se till så att det inte är mer tid som rinner iväg, att man springer för fort. Och jag tror att jag kanske sprang ganska fort här upp. Jag var väl liksom hade väl lite adrenalin på slag där, och det var väl lite tufft så. Men jag tryckte på ändå bra, och orienteringsmässigt så gick det bra. Det var ganska enkelt att komma upp på den här åsen här och sen så ut till den här kontrollen. Så det var inga problem med att ta den här kontrollen. Det kändes ju också bra. Sen så märkte man väl kanske det lite finare, för här är det ju ganska diffust och det är ju ganska liksom flackt upp för här. Och jag drog lite till vänster här vill jag minnas, och skannade området, lyckades få syn på kontrollen. Jag var väl kanske i ringkanten här, lyckades få syn på den till mitt höger där, och då var jag väl liksom så här. Men jag kände ju liksom att jag hade någon slags osäkerhet i mig där, vilket inte kändes så där jättebra. Men jag fick den ju i alla fall där, och jag skärpte
tänkte jag okej, nu det stämmer inte 100%, speciellt med riktningen hade jag problem här den här dagen. Så jag skärpte till mig igen och här gick det faktiskt bra. Jag höll riktning här fint och passerade den här branten här 2/3 in på sträckan här, och sen så tror jag också jag fick någon rygg här in som hjälpte mig lite grann in mot kontrollen och fick den väldigt fint spikade bra så, och det kändes ju väldigt så här, ja men nu är jag i kontroll av loppet så. Men det skulle jag inte känt. För här sen så gick jag ut och det är ju ett grönområde här, och det blir ju en ridå där man måste sänka tempot och man måste vara noggrann att få rätt riktning genom det här grönområdet. Men det var väl lite så här samma tema här, att jag även här så hade jag problem med riktningen. Jag började dra liksom lite höger ut tror jag här. Vill jag minnas i alla fall. Jag tror att jag kanske kom ovanför det här kärret. Jag vet inte riktigt hur jag reflekterade över vad jag var. Men på något sätt så gled jag liksom iväg och förstod ingenting och blev väl väldigt stressad. Hade väl liksom ingen plan överhuvudtaget över hur jag skulle lösa det här problemet. Och tiden rann iväg. Liksom. Jag tror sen att jag sprang upp ovanför här och ja... Jag började liksom leta för mycket kontroll. Det är ju aldrig bra när man börjar leta efter kontrollen. Man måste ju ha någon typ av plan när man bommar, och det hade jag inte den här dagen då. På den här sträckan så hade jag 5:50, och det kan man jämföra mot sträckan innan här som är mer än dubbelt så lång. Så hade jag 3:08, så det är ju nästan dubbla tiden på mindre än halva sträckan. Så det var ju inte så himla höjdare där, får man ju säga. Och sen så hade vi nummer 7, 8, 9 och 10 kan jag väl slå ihop som en kategori. Här var det ju mer detaljerat och det passar ju mig bättre också. Och jag gjorde inga större misstag i alla fall. Nej, men jag gjorde väl inte egentligen några misstag här. Kanske jag kände mig lite otrygg på något ställe så, men annars så gick det bra här. Jag kunde liksom läsa hela vägen och plockade av dem, och det kändes ju väldigt bra. Och tänkte jag också sen när jag skulle vidare mot 11 här då, så har jag ju mycket detaljer här också, men på något sätt så då gled jag iväg på sluttningen här. Det är väl ganska lätt hänt när man har de här O-ringen-stigarna som är ganska så typiska, så finns det ju alltid risken att man glider med på en sån. Och det här snackar vi ju lite, jag tror att Josef nämnde det lite grann i förra avsnittet, att man ja, det gäller ju inte, då snackade vi djurstigar, men det här var ju en O-ringen-stig då, så det var massa folk som har sprungit på sluttningen här, och jag gled ju med på den stigen då. Men det gäller ju att vara disciplinerad och verkligen håll koll på kompassen, för jag gled väl iväg här och sen så sprang jag sprang upp och så kom jag för högt och sen ner igen och letade, och ja, det tog, vad hade jag på den här sträckan? Jag hade 4:26 hade jag. 4:26, och det kan man väl jämföra mot den förra sträckan som var lite kortare där, då hade jag 1:57 på, så att det var ju ingen höjdare får man väl säga. Så det var ju inte bra, och här börjar jag nog bli lite mentalt trött också skulle jag väl säga, för att jag hade väl liksom, jag visste ju att jag hade bommat en hel del nu, och det är ju aldrig motiverande att veta att man har gjort ett dåligt lopp så liksom, och det gör ju det svårare att också faktiskt hålla ihop det på slutet. Jag gjorde väl bra här upp för backen på toppen, och jag hade ju liksom koll fram hit då, men sen så när jag väl skulle ner här, men då gled jag iväg. Ja, inte vet jag någonstans. Jag kommer inte ihåg riktigt vad jag var. Jag kommer ihåg att jag stod vid massa branter och försökte läsa på någonting, och jag förstod ingenting, och det var bara helt vilse, tittade runt mig och började väl liksom till slut springa norrut, och så kom jag till slut ut till vägen här då, och kom väl ut i kröken och kunde läsa in mig där då. Om man kollar sträcktiden på den där så hade jag 10:54. Så om man jämför det med den här andra tidigare långsträckan så var det 5:50, så det är ju liksom, ja, det är ju också inte riktigt dubbla, men nästan dubbla tiden på den då. Så det hade jag kunnat gjort bättre. Ja, men det var också samma sak här lite grann, att jag var ju inte disciplinerad med riktningen. Jag sprang ju liksom, gled ju iväg på sluttningskanten här liksom ovanför. Jag tror min plan var liksom att jag skulle glida ner och komma ner och plocka. Jag ville ner liksom i den här sänkan här som finns här lite, och få den som nästan lite som ett stråk och plocka av stenen och punkthöjden där in till kontrollen, men det gjorde väl att jag gled ner lite och började springa lite för högt, och så flöt jag väl iväg där lite grann eller något.
Som är lätt hänt när man inte är fokuserad, springer lite för snabbt. Speciellt utför är också svårt. Ja. Kontroll nummer... får vika upp kartan här liksom, lite också. Kontroll nummer 13 här då sen då, så gick det väl ändå hyfsat bra. Jag hade koll på orienteringen hela vägen liksom här till slutet. Gled iväg lite. Jag vill minnas att jag kom bort till den här punkthöjden tror jag var. Inte 100% säker på att det var den, men förstod väl ganska snabbt vad jag var och kunde korrigera upp. Så jag tappade väl inte mer än 30 sek på den kanske, något sånt. Och sen gick det bra hela vägen in därifrån. Det var ju lite lättare mot slutet där. Man slussas ju in med allt folk som här också på O-ringen så. Ja, jag är ju inte nöjd med det här loppet i alla fall. Och vad kan man dra för lärdomar av det här då? Jag hade ju inte tänkt att jag skulle bomma på det här loppet. Så dra lite lärdom från mig och förbered er på vad kan hända ute i skogen. Och framförallt, sikta på att göra ett bra 5 dagar. Det här sa Josef också som ett tips förra veckan. Eller förra avsnittet. Att se till att verkligen orientera bra under hela veckan. Ni behöver inte ha bästa sträcktid på alla sträckor. Det är betydligt roligare att få ett överlag jämnt O-ringen med så lite misstag som möjligt. Man kan göra de där små misstagen, det är okej, men se till så att inte tiden rinner iväg och se till så att ni orienterar före ni springer snabbt. Det är mitt tips från det här liksom. Det är ju ganska tydligt vad som händer mig. Och jag la ju bort hela min O-ringvecka på den här etappen liksom. Det är ju sånt som händer. Och det kommer man lätt kunna göra på alla våra etapper i år skulle jag säga. Alla kommer vara så pass tekniska så att det är liksom lätt att man lägger bort hela sin vecka. Det räcker med att man liksom har en dålig dag och att det rinner iväg sådär. Men se till att verkligen vara disciplinerade och ett extra kartstopp kanske. Det var väl det som Josef tipsade också om i förra avsnittet. Ta ett extra kartstopp och bli inte för stressade när ni bommar. Det kommer att hända. Ni kommer att göra någon bom under 5 dagar. Vad kan man ha? Typ 75 kontroller eller någonting på ett O-ringen kanske. Då är det ganska lätt att någon utav dem blir en bom. Och det gäller bara att minimera. Gör så lite misstag som möjligt. Men det var väl egentligen allting från den här fantastiska loppet. Jag hade för övrigt, om man bortser från den här dagen, så hade jag ändå 3 dagar som var väldigt bra. Och en dag som var riktigt, riktigt bra. Det var 4:e dagen efter här. Det brukar ofta vara så för mig att dagen efter att jag har gjort något sånt här, då har jag liksom tagits ner på jorden lite grann. Jag är inte liksom lika kaxig av mig och jag orienterar betydligt bättre. Och jag hade full stenfokus den dagen. Jag hade liksom extremt bra kontroll på läget och det gick superbra den dagen. Så jag hade i alla fall en liten revansch där då. Men ett fantastiskt fint O-ringen i Övik var det. Och jag hoppas att vi kommer kunna bjuda på ett lika fantastiskt fint O-ringen i sommar också. Det kommer att bli grymt fint i Nosten och Lundsen. Men nu måste jag sluta babbla på och jag tänker att vi ses om 2 veckor igen och om ni vill så får ni jättegärna följa kanalen genom att trycka på subscribe-knappen och den här lilla klockikonen och sen så trycka en tumme upp eftersom att ni älskar att se mig bomma antar jag. Och ja, det var det. Hej då!